알마 비밀아 이구나. Skedde mitt i natten och inte var det becksvart. Och vägen den var dåligt upplyst och svart en bensinmack. Alla låg och sov och macken var stängd. Det frusna fingret gick fram ett vinter. Vi skall inte vilket de köpte sig ett paket choklad. Satte sig i kärran för att åka vidare på vägen hal som fisk. Växellys värmade händerna i munnen men som körde. Så tappade hon plötsligt den kladdiga ratten och bilen den fick slär. Kärnan slog ihop en sten och sten men hon landade på vägen med tras. Benen alldeles knäckt så tuffade hon av för någon minut. Och handen som hon sista vid käften möttes riktigt snabbt fast i vägen. Så var hon plötsligt upp igen på rakan för två kommer bilar tunga och snabba. Där är en tankbil, det som till dem är folka. Och där är en 40-90 på bredden som en sladd. Klädd i mörka kläder var hon utan chans. Med ena handen fryst i vägen och bena helt ur bruk.